Ja, Stefan Sundström har jag bjudit in som, vad ska man säga, han checkade ut från sitt vanliga liv och var borta i ett år. Vi ska strax prata om vad han gjorde, men jag tänkte också sätta honom på kartan. Så här är man van att höra honom, skulle jag säga. Ja, jag undrar vad de gjorde med Malena. För så där blir man fan inte av sig själv. Som att såga av en människa bägge benarna och sen säga, nu står du för dig själv. Ja, som gamla alkemister, lika troende på sitt, sätter de en stämpel på henne och så går de hem till sitt. Ja, vi gjorde vad vi kunde för Malena, men Malena är en annan sort än vi. De flesta ger sig. Ja, så här är man van att se honom. Stefan sa själv, jag kanske inte har samma pipa som Kristin Amparo, men känslan är stark i dina texter och låtar. Ja, det, och publiken är verkligen trogen. Ja, men jag har ju en publik. Ja. Det är tur att som verkligen följer dig. Ja. Du, alltså, det här jag sa, du checkade ut. Du bestämde dig för att du var trött på Sverige. Jag vet inte om du var trött på ditt liv, du var trött på politiken, du var trött på allt möjligt. Var det så som var? Jag är trött på Sverige. Jo, men alltså, det fanns någonting som var väldigt... jag kände hur jag inte klarade av att titta på nyheter längre där ett tag. Så att, och det tror jag var jävligt sunt av mig, att man liksom började koncentrera sig på fågelsång och sånt istället. Ett tag. Sen... Var det så här ålderskris, depression, eller var det bara liksom behövde tystnad eller? Men jag tror alla människor som passerar 50 har du, nej, du har inte gjort det. Jo, det har jag faktiskt gjort. Ja. Nej, men alltså när man då måste man jag tror, det fanns ju friår förut. Varför la de av med det för? Mm. Det borde ju alla människor ha. Alltså när man kliver av och tittar liksom lite utifrån och men så tycker jag jobbade för mycket. Mm. Precis som alla andra. Och då ger du av, inte så här långt bort på andra sidan jordkloten, utan men långt bort, men ändå rätt nära geografiskt. Vad var du bestämde för att åka till? Upp till Nordnorge. Nordnorge? Ja, en liten ö där. Mm. Som heter Träna. Varför blev det just dit? Jag råkade hamna på den här ön på en festival. Och den festivalen var den mest magiska festival jag varit på. Mm. Tränarfestivalen. Långt norrut, men mitt i sommaren, jättevarmt, sol dygnet runt, måsar, valar. Mm. Och superfina människor. Alltså. Och vi ser ju här att det är ett otroligt landskap och väldigt exotiskt landskap. Ja, det är det. Ändå är det så nära Sverige. Det är bara 20 mil till Arvidsjaur därifrån. Mm. Och där träffar du framförallt en man som blir väldigt viktig under den här tiden. Han är fiskare och han ger dig lektioner i allt möjligt som har med fisk att göra, förstår. Ja, just det. Jo, men vi var ute. Han har alltså ett litet... en liten kvot och fånga torsk. Och så jag hjälpte honom att fylla den, så vi var ute och fiskade. Och, liksom. Och där, allt det här finns med fantastiska bilder i Stefans stora blå och till och med recept på fiskrätter och allt möjligt där. och det är underbara bilder. Och man tänker, det är nästan när man läser texterna som att det är en förälskelse som uppstår, både i platsen och i honom. Ja. Alltså att ni får en sån, det är ni två en havet. En homoerotisk relation. Ja, en sån relation säger jag. Ja, men jag tycker nog det. Ja. Alltså det var inte så jag hoppade i säng, om du undrar. Men jag undrar inte det, för jag menar att du blir förälskad i honom som person. Jag gillar honom, fan. Ja, det känner man. Ja. Vad hände med dig då, när du var i det här landskapet och där allt det här blippet och bluppet och allt som finns runt omkring bara tystnar? Ja, men jag fick tid att tänka lite längre tankar, va? Mm. Alltså många tankar är ju så här, för det är som Twitter, liksom 140 tecken och sen är det slut på något sätt och så finns det ingen historia till det och finns inget efter. Utan jag ville egentligen inget, jag ville
inte prestera någonting. Men det gjorde att jag kunde tänka tankar som sträcktes över flera dagar. Mm. Och liksom, boken är faktiskt ett slags försök att fästa ner det på papper. Liksom. Men det blir den där gamla världen kolliderar med det här landskapet och det här som du upplever. Mm. Du har ett roligt avsnitt där du ska ta en bild och du upptäcker att den är inställd på selfie. Ja. Så det blir inte såna här naturbilder utan det blir du som hamnar i rutan där. Ja, just det. Jo, men det tycker jag är ganska talande. Jag la upp den på Instagram faktiskt. Mm. Så här ser jag ut när jag ser en val. Ja, just det. För det var så de var inställd. Ja. Men du, den här tystnaden och närheten till naturen och landskapet, det blir nästan som ett statement, känner man i boken. Ja, det är. Och det är också liksom att... jag tror att framtiden, om det finns någon framtid överhuvudtaget, ligger liksom inte här i centrum. Den ligger inte här i Stockholm City. Den ligger inte i det som är inne. Utan det ligger i det som är ute. Det ligger i det som pågår i marginalerna ute i periferin. Nu pratar man så mycket om urbanisering och det flyttar in enorm massa människor varje månad till Stockholm och det bara byggs och byggs. Och ändå byggs det för lite. Men du talar hela tiden om att det som sker som är viktigt är där ute. Ja. I... Jo, men alltså, det där, alltså vad det gäller solenergi och vindkraft och så är inte Nordnorge... så är häckla framträdande. Men vad det gäller småskalig matproduktion till exempel, på andra hållbara sätt, så finns det mycket intressant att titta på i Nordnorge. De har ju liksom hittills lyckats ha ett ganska hållbart småskaligt fiske där. Mm. Du behöver inte vara miljonär för att kunna börja fiska där. Fast nu håller ju det där tyvärr på att brytas ner i Norge också. För med den här nya regeringen så är det liksom avregleringar. Man kan börja sälja sina fiskekvoter nu. Mm. Vilket gör att de koncentreras på några få händer mer och mer. Och småskaliga fiskare har börjat slås ut. Du, det är ju också intressant att du har barnbarn och de är små. Mm. Och då händer det mycket varje dag med dem. Så det blir en liten konflikt där att du har lämnat det där viktiga livet som pågår också. Ja, just det. Och sen blir jag ju så nyfiken på din fru. Du lämnar och under... Fråga henne då. Jag vet, jag skulle vilja att hon var här, men hon kunde inte. Nej. Men ni har varit gifta väldigt länge. Mm. Eller det har ni inte. Ni Nej, vi har bara varit faktiskt. Gifta ett halvår. Ja, just det. Men ni har levt ihop väldigt länge. Ja, i 30 år. 30 år. Vi gifte oss på 30-årsdagen när vi pussades första gången. Som var i förra året, eller? Ja, det var nu. Alltså, Valborg 84 träffades vi. Var det för att det var bra när du kom tillbaka från allt det här? Ja, det tror jag spelade in lite grann. Ja, det var så. Ja, men... För du sa till mig innan vi satt oss att det kommer till en gräns hur länge man kan vara borta. Ja, när man lever i en relation. Jo, det gör det definitivt. Och det är en ganska lång tid, ett år. Ja, men alltså, hon var ju där uppe. Hon kom ju upp och jag var nere och hälsade på och sådär. Men så är det ju... Hade jag liksom inte haft de här... Alltså massa... Vad ska man säga, band av kött och blod i Stockholm, då hade jag flyttat dit. Då hade jag inte kommit tillbaka. Mm. Då hade du blivit kvar där. Ja. Mm. Vad är det i dig som att du blir så attraherad av det här landskapet eller människorna? Ja, det är ett fantastiskt vackert landskap. Men också mentaliteten som är... Mm. Alltså i norra Sverige trivs jag också jättebra, men det finns ju tungsinn i norra Sverige som faktiskt inte finns riktigt på utsidan där. Mm-hmm. Alltså det är någonting som är väldigt lättsamt också. Du har ju funderat själv, förstår man i boken, på varför du drar dig undan och har behov av det. Mm. Hur tänker du? Ja, det är ju inte så konstigt att man gör det, tycker jag, när man har jobbat som artist i 30 år. Och det konstiga är väl att man inte... inte riktigt står ut med att vara ensam, utan man tar sig tillbaka in i det här rampljuset ändå. Sitter här nu, ja, det sitter i lamporna och kamerorna. Ja, just det. Ja. Mm. Det tycker jag är märkligare. Kan man inte ha båda delarna då? Det är väl det jag försöker ha. Man får man rör sig mellan två poler. Så. Mm. Mm. Har du funderat över när du var liten, att om hade du varit liten idag så hade man funderat över den här lilla killen som hade behov att dra sig tillbaka? Ja, just det. Jo, men det hade man nog betraktat mycket mer som någon slags störning idag än vad man gjorde när jag var liten. Jag hade säkert fått någon bokstavskombination. Mm.
Och nu är det kanske så att du hade tur att inte få en sån kombination. Jag tycker det. Bostadskombination. Mm. Men vad händer med din relation till din fru? 30 år och så gör du det. Jag är jätteintresserad. Jag tycker det är superbra. Jag tycker vi har en jättebra relation. Mm. Alltså, den bästa tänkbara relation med en kvinna jag kan ha, den har jag med henne. Häftigt. Ja. Var du en annan person som kom tillbaka? Du har liksom ändå utforskat någonting jag står liksom lite mer ut med den där jävla Stefan Sundström. Mm. För det var det jag inte gjorde. Det finns ju en sån grej. Alltså att man, och det tycker jag, det är jag inte ensam om, tycker jag. Alltså man ser att folk inte riktigt... vi står inte riktigt ut med att vara för oss själva så fort vi sitter med mobiler. Och vi måste liksom, det är någonting, vi ägnar så jävla mycket tid åt att distrahera oss. Vad tror du det beror på att man inte står ut och var med tystnaden, ensamheten med sig själv egentligen? Jag tror alltså, det finns något väldigt modernt i att man hela tiden... man måste liksom... Man finns bara, alltså syns du inte, finns du inte, är så här idiom för den här tiden, tycker jag. Och det filosoferar du lite kring där. Ja. Det du ser av såna här exotiska djur och... Ja, just då. Och så undrar du, finns de om jag inte tar en bild på dem och lägger ut dem? Ja, på? Det tycker jag är intressant tanke. Fick du hålla emot det där då? Ja, verkligen. Ja. Och öva mig fortfarande i att liksom få se en älg utan att instagramma den, så att säga. Och tänka att det räcker att du har sett den. Det borde ju göra det. Men eller? Inte riktigt. Nej. Du lägger väl ut väldigt mycket bilder? Ja, du har sagt, följ mig på Instagram. Vad kul. Fan, Malou von Sivers. Men du, vad är det som gör att du gör det då? Det är jätteintressant. Jag gör det lite för att visa andra människor att jag... Titta vad jag ser. Mm. Men det är ju också så att det räcker inte att du ser. Nej. Utan du vill dela det med andra. Ja. Jo, men det är därför det är ju liksom en grund till konst och kultur överhuvudtaget. Kultur är ju att visa upp vad man ser. Men det måste finnas någonting utanför det också. För nu sitter vi lite och moraliserar över det. Det kanske är bra. Nej, jag mår inte så bra. Jag mår inte så jävla bra av att ha skrivit 30 Instagram-uppdateringar på en dag. Det finns en drogsida av det här som jag tycker blir mer och mer påfallande. Alltså vad det gäller media och vad det gäller alltihop. Alltså vad det gäller hela det här, att vi distraherar oss hela tiden. Det är nästan inte någon som är här som inte vill Instagram och vi ska stå efter en intervju och ta en bild. Jaha, är det så? Ja, för att det liksom ingår nästan numera i människors vardag. Det är inte sant. Då tänker inte jag göra det. Nej, jag tänkte, då kommer inte jag tänker det. Ta en bild ändå och spara den bara. Men det är också det att du, en av de saker som gjorde att du behövde en paus i livet var att du jobbade. Ja, alltså och det är också sen ungarna flyttade hemifrån. Då blev det så här, nu jävlar ska jag köra. Det här är sista upploppet innan man liksom lägger ner. Nu ska jag bara... Och så gav jag ut massa plattor, gav ut böcker och hej och... Nu kommer en bok till som är fantastisk. Bilderna inte minst och texterna också ger funderingar verkligen. Ska du tillbaka dit då? Ja. Så det är inte så där att du kommer hem... Och så lever du ditt vanliga liv där och så blir du en sån här otålig, rastlös person som bara går runt och längtar tillbaka. Nej, men alltså jag turnerar ju också så mycket. Nu åker jag runt med han faktiskt, Erling då. Fiskaren. Ja, vi åker runt i Sverige. Han har gjort en svensk platta så jag åker runt med honom med det lite grann. Så att jag är ute, jag rör mig mycket. Så jag har ett liv där å ena sidan är väldigt stillsamt hemma och å andra sidan är det... Så här, hotellrum och gågator i Säffle och sånt där. Men ska du, det låter som att det blev en förälskelse i Nordnorge som du vill tillbaka till. Ja. Tanka. Ja. Och det hela tiden. Jo, men jag kommer alltid åka dit. Alltså. Ja, häftigt. Man behöver inte åka så långt, inser man ju när man tittar på bilderna. Nej, men det tycker jag inte. Man behöver inte ens flyga. Nej. Man kan ta tåget till Narvik.
Och sen så ser man de här fantastiska vyerna som vi har tittat på. Du, vad tänker du att du vill inspirera människor till här när du har skrivit den här boken? Att alla borde ta ett friår om de kan. Alla borde knega mindre. Alla borde sticka ut i periferin. Ja. Och försöka få ihop ekonomin till det också. För det är ja, men det visst. Det går. Det går om man liksom tänker om lite grann. Ja. Ja, det är nästan sådär politiskt statement det här, både för miljön och för hur vi jobbar. För du är ju inne hela tiden i dina tankegångar på att vi jobbar för mycket. Ja, ja. Och att alla människor gör det. Ja. Mm. Får se vad dina barnbarn gör. Kanske blir så här bara bromsen i. Vi får se. Ja. Hoppas de drar på en broms. Ja. Du, tack för att du kom hit och berättade om det här och inspirerar säkert många. Man känner igen sig att man borde andas lite mer och ta det lugnt. Tack så mycket. Så får gärna Instagram. Ja, nu, vänta. Ja, vi får gå ut dit. Ja, vi får gå ut dit så får du göra det och lägga ut den.